Ja, det är väl värt att bara en applåd där, eller hur? Välkommen Niklas. Tack så mycket. Ska vi ta den här sidan? Jag som är så hockeyintresserad får ju rysningar när jag står och ser på en sån här film. Kan du njuta själv av det också, eller hur känns det? Ja, det kan jag göra. Jag kan njuta också, framförallt blicka tillbaka på det man har varit med om och det man har upplevt. Så att, jag tycker det är kul att se de här klippen också. Är du duktig på att titta på själv ibland också, eller? Det händer. Mina barn gillar att ta fram klipp när jag har varit med. Och... Brukar du tjuvkika fram då? Ja, de vill gärna visa. Även klipp när jag gjort bort mig kan jag säga också. Okay. De vill gärna se sådana saker också. Har det varit sådana gånger också? Ja, det har hänt också. Det har jag gjort. Hur många är ni som har följt Niklas under hans fantastiska karriär? Ingen? Ja, det var hela gänget i stort sett. Ja, det är fantastiskt Niklas, och så är det kul att ha dig här i Leksand idag också. Och i det här forumet, jag vet att jag har intervjuat dig en gång tidigare, det var i ett helt annat sammanhang. Nu blir det i det här forumet. Finns det några kopplingar på att bli en framgångsrik fondsparare, på att bli en framgångsrik hockeyspelare, eller? Det är väl lite grann svårt att jämföra sporten och affärsvärlden, men vissa likheter finns det. Framförallt att man kan jobba som ett lag, man har olika lagdelar i hockeyn, det har vi även i på vårt företag också. Jojo har gjort sin presentation, Henrik har pratat lite om sitt, vi har en vd också, så att vi har olika lagdelar där också som alla drar sitt strå till stacken. Så att de likheterna finns helt klart. Hur känns det här då? Och vara involverad i det här? Väldigt kul. Det är otroligt kul. Det är ett intresse jag haft när jag bodde borta i USA. Att jag följde marknaden så gott jag kunde. Vi reste ju och spelade så pass mycket, men jag försökte följa marknaden. Och jag träffade Stefan Edberg när jag flyttade hem till Sverige. Och han var en god vän till mig som tyckte jag skulle träffa Stefan bara för att jämföra våra karriärer och ta lite lärdom av hur han hade gjort när han flyttade hem och la av sin tenniskarriär. Så att det var så det började, och efter några möten så fick jag en förfrågan om jag ville eller var intresserad att bli delägare i Case, och jag nappade direkt. Dels som jag sa, jag har det här intresset och jag kände att jag ville ta klivet kanske bort ifrån hockeyn på sätt och vis. Det är en ny fas i livet när man sluta som aktiv, det är inte de här varje dag träna, det här schemat som man har haft, de här resorna som man har haft, utan det var en ny fas i livet och det var någonting som jag verkligen fastnade för. Saknar du det där någonting som vi såg nyss? Det är klart jag gör faktiskt, det gör jag. Det var väldigt skönt att komma bort ifrån just den här otroligt inrutade schemat där man hade en press nästan dagligen att prestera och man blev ifrågasatt om man inte gjorde det. Så att på sätt och vis var det skönt att komma bort ifrån det, men när det har gått ett litet tag då får man sakna till det här som man har levt, den här lite klipp som jag sett, just det här livet. Att spela matcher när det verkligen gäller, de här pressade situationerna som man kanske tyckte var jobbiga då, men som man kan sakna idag. Men är det inte lite så också då, Henrik och Jojje? Det är väl lite prestation det här också på något vis, att man måste leverera här också? Eller det går väl inte bara att luta sig Nej, tillbaka? Nej, det gör det absolut inte, och det kan nog Jojje intyga framförallt som är mest aktiv, men det är ju klart, det är en... Jag är ju själv kund i det här företaget ska jag säga också, så att jag vill ju också att det ska gå bra för företaget och bra för mina placeringar också. Så att det är klart att jag vill se en bra utveckling samtidigt som man involverar i företaget och vill att företaget ska gå bra också. Tänkte ju naturligtvis prata om din karriär också och naturligtvis kopplingarna till Case också. Hur duktiga är spelarna rent generellt om vi pratar om hockeyn som du kommer ifrån, den världen att vara noga med vart man placerar sina pengar. Har ni hjälp med det eller hur har det där sett ut genom åren? Jag tycker att det har förbättrats från jag åkte över till NHL i början på 90-talet, så har det blivit mycket bättre. Man har hjälp av agenter och agenterna har sina rådgivare som man blir ihopslussad med. Och det har blivit mycket bättre. Framförallt att man inte ska köpa på sig massa saker för att man är 21 år och man får mycket pengar helt plötsligt, utan man ska tänka lite mer långsiktigt, kunna placera pengarna och veta att det här pengarna ska nog räcka en lång tid framöver. Så att det har blivit mycket bättre tycker jag än i början på 90-talet. Hur svårt är det där för en ung kille som, alltså i ditt fall, är uppvuxen i Skogsbo strax utanför Avesta och kommer kanske i kontakt med en helt annan ekonomi då och förvaltar det på något vis? Det har nog lite grann med vilken uppväxt man har haft och hur man har... blev uppfostrad av sina föräldrar. Jag flyttade hemifrån, flyttade till Västerås som 16-åring och levde inte på så mycket pengar då i början. Så jag lärde mig ganska tidigt att ta hand om mig själv och sköta min ekonomi också. Så det tror jag att jag har haft med mig i min karriär. Men vissa spelare har väl haft problem med när man får otroligt mycket pengar helt plötsligt och
man känner att man har mycket större möjlighet att köpa saker och inte tänker efter. Så där är det otroligt viktigt med framförallt en bra agent, men att man har bra rådgivare runt om sig också. Borde du inte ha hamnat här i Leksand egentligen, med tanke på att du är från Skogsbo? Jag kan väl säga... Jag kunde inte låta bli att ställa det. Jag hade nästan känsla att den skulle komma. Ja, precis. Jag är ju leksing från början. Jag höll ju på Leksand. När man växer upp i Avesta så är Leksand som man håller på. Så jag har tagit bussen upp från Avesta och sett många Leksandsmatcher när jag var liten. Men när jag skulle börja gymnasiet och jag skulle söka den utbildning som man gick, då fanns inte den här i Leksand. Utan den fanns bara i Borlänge. Och då skulle jag fått pendla fram och tillbaka. Och det kände jag att jag ville inte göra det. Utan det var en ganska krävande utbildning där det behövde pluggas väldigt mycket. Så jag ville inte ha de här resorna fram och tillbaka. Så därför valde jag Västerås. Men det hade lika gärna kunnat bli Leksand om den skolan fanns här då. Det var ju några säsonger i Västerås där också innan du drog. Var det som 21-åring? Ja, 21 år var jag. Till åkte. Detroit? Ja, så det blev fem säsonger totalt. Jag spelade i juniorlaget i 2 år. Sen när vi gick upp i elitserien som det då hette, 88, så kom jag med A-laget som 18-åring. Och han spelade 3 säsonger där i elitserien. Hur gick tankarna när du kom i kontakt då med NHL och Detroit som... Ja, blev det en klubb där borta? Som liten grabb hade man en pojkdröm som säkert många grabbar har idag också. Att man drömmer om NHL, att man vill till NHL och spela där borta. Det hade jag också. Och den drömmen förvandlades till en chans tyckte jag när jag blev draftad som 19-åring. Innan dess var det nog mer en dröm. Att man längtade att kunna spela i NHL som är världens bästa hockeyliga. Men när jag blev draftad då kände jag att chansen finns att jag någon gång kan få i alla fall prova på och åka över. Och den chansen kom våren 91. Jag spelade VM med Tre Kronor våren 91. Vi var i Finland och spelade. Vi vann faktiskt VM-guld det året. Så att mitt under turnering fick jag ett kontraktförslag från Detroit. Och var naturligtvis väldigt glad och ville skriva på direkt. Men min agent sa, vi kan väl vänta till efter turneringen. Så kan vi tänka på det då. Så att, gjorde du det också? Väntade? Jag gjorde det. Jag väntade en vecka. Sen åkte jag ut till Detroit och skrev på kontraktet faktiskt. Så att det var en otrolig glädje att få skriva på sitt första NHL-kontrakt. Hur såg det kontraktet ut då? Det var ett tvåvägskontrakt. Alltså man hade lite mindre lön i farmalaget. Men i pengar så tror jag det var $175,000 i lön. Och en signing bonus på $125,000. Så att, då var det en ganska bra peng. Det går väl inte att jämföra med dagens NHL-löner som finns. Men jag var nog bara nöjd att jag fick ett NHL-kontrakt. Ja, såklart. När du åkte dit, tänkte du liksom tänkte att det här är någon form av testperiod där, eller jag menar, hur många år blev det innan det var klart? Ja, det blev ju 20 säsonger. Ja. Det hade jag väl inte riktigt tänkt, men jag trodde nog när jag åker över att jag skrev på det här 3-årskontraktet, eller 2+1 som det var då, och prova på NHL och få känna på det. Sen kommer jag nog att flytta hem till Sverige igen efter några år och spela i elitserien igen, men åren gick ganska fort där. Jag spelade Canada Cup 91 på hösten och då fick jag möta de bästa ryssarna, Kanada med Gretzky och de killarna. Då kände jag att kan jag möta de här killarna, då tror jag att jag kan spela NHL också. Men jag var fortfarande lite osäker, men när jag väl kom på plats i Detroit, då kändes det ganska skönt att få en klappa på ryggen och säga att du kan gå ut och leta en bostad, du har tagit plats i laget. Och du åkte över själv väl, eller? Ja, jag åkte över själv. Johan Garpenlöv spelade i Detroit då samtidigt, så att vi åkte till träningsläget tillsammans och sen kom min flickvän över en månad senare ungefär när jag väl hade tagit plats i laget. Hon trodde att du hade fixat en schysst lägenhet i Detroit, eller hur? Ja, hon trodde att vi skulle bo mitt inne i stan i Detroit, och Detroit är väl inte en jättefin stad måste jag väl erkänna inne i downtown, utan en ganska tuff, ganska sliten industristad. Så när vi hoppade in i bilen så åkte vi åt fel håll. Det stod Detroit åt ett håll och vi åkte åt andra hållet. Så vi bodde en halvtimme utanför stan i en väldigt fin förort. Men inne i Detroit, det har vi aldrig bott faktiskt. Nej, jag tror det. När man kommer då som ny till Detroit från Alilla i sammanhanget Västerås. Hur är man när man kommer och träffar nya arbetskamrater och ska slå sig ner där i omklädningsrummet? Ja, det är väldigt tufft där. När man först samlas på träningsläget så är man runt 70 spelare som slåss om 23 platser. Och det kan bokstavligen bli slåss om sina platser till viss mån. Vissa, det händer slagsmål på de här träningslägena. Men hur kaxig är man då? Jag menar, om man kommer som ny där och... Nej, då är man ganska blyg och försynt. Och man får inte de bästa platserna i omklädningsrummet. Man
när man ska flyga någonstans så är man sist på planet och tar den plats som är ledig. Ofta som man sitter i hörnet i omklädningsrummet där man sitter en rookie bredvid en, så man slår huvud i varandra, man ska knyta skridskorna. Sådana saker, det kan hända när man reser på planen, kan det hända att man ska helst inte somna, för när man vaknar kan man ha slipsen avklippt. Vi reste alltid i kostym och så, väldigt fina. Så rookie får man stå ut med lite sådana saker. Det är väl inte lika tufft i dagens ännu. Är det inte det? Men fick du också vara, du fick ju vara på den andra sidan också då så småningom, efter 20 år, kan jag tänka mig. Ja, det blev så att de här hyssen försvann mer och mer, och till slut blev det så att de som är rookiesar fick bjuda hela laget på en middag. Och det kunde vara ganska dyra middagar med mycket god mat och någon god flaska vin och kanske någon konjak eller rom efter. Så att på så sätt fick man köpa sig loss istället för att man skulle bli slipsen avklippt eller så. När du kom till Detroit så går rykten om att du ville ha nummer 9. Stämmer det? Ja, det stämmer. Men det gick inte? Nej, ja, det gick ju faktiskt inte. Jag hade sett Detroit spela på säsongen innan på TV bara och såg att ingen kille hade nummer 9. Och jag hade nummer 9 i Västerås, så att jag tänkte att det här är ju perfekt. Ja. Så när jag kom till träningsarenan, eller till Joe Louis Arena, hockeyarenan, och frågade materialen om jag kunde få nummer 9, så sa han åt mig: "Kid, come with me." Och så gick vi ut i hallen och så tittade vi upp i taket och så pekade han. Då stod det en Howe 9. Så ni som inte vet, Gordie Howe spelade i Detroit i 25 år igen. Så att den tröjan var pensionerad, så jag fick inte nummer 9, utan jag fick nummer 5. Jag fick inte välja nummer, utan nummer 5 var den tröja som man gav mig bara. Skönt. Vad tänkte du där när du kom in där och skulle ha 9 liksom? Som var, ja, jag känner att jag ska nog hålla tyst ett tag. Det var inte dags att sväva ut någon mer. Och idag så är det inte bara House-tröja som hänger där, utan även din, Niklas. Ja. Hur var det ögonblicket? Man har ju sett klipp på det där och ifrån hockeysändningar och allting, när man får sin tröja hissad i taket i Joe Louis Arena som, ja, du var in. Det är ju något otroligt här att få tröjan upphängt, få sitt eget nummer upphängt. Jag har varit på isen många gånger och tittat upp på Steve Eisman som spelade över 20 år, Gordie Howe. Så att det är otroligt stolt över att ha nummer 5 där uppe, så att ingen annan i Detroits historia nu får ha nummer 5. Så att det känns väldigt kul och otroligt hedrande. Hur var det ögonblicket? Ja, det var väldigt känslosamt faktiskt. Speciellt när man står där på isen. Det är en ganska lång ceremoni. Mycket folk på isen. Ägarna är där och jag fick till och med en bil av ägarna. Men själva ögonblicket när tröjan hissas upp, det blir väldigt känslosamt. Då inser man att det här är faktiskt väldigt stort. Det är stort där borta i USA också. Ja, det är otroligt häftigt. Om det kommer någon kid idag då ska de med 5. Ja, då får de materialen på utan att peka upp det på nummer 5. Ja, exakt. De lever för att göra det. Ja. Du är 20 säsonger i Detroit. Förutom just tröjhissningen där, vad är det något annat som du bär med dig liksom, som några av de starkaste minnena? Vi såg här på filmen också 4 ringar till 4 Stanley Cup till exempel. Vad är det någonting du känner själv? Ja, det är framförallt de här Stanley Cup-vinsterna. När man samlas i september med hela laget, med den stora gruppen på 70 personer och våran general manager eller sportchefen står och det är en stor bild på Stanley Cup, det är målet. Och vi vet att det är 29 andra lag som slåss om samma trofé. Så att göra den här resan från september till man har bantat ner laget till 23 spelare. De spelar 82 matcher och i april, mitten på april, ska man hålla på i 2 månader till för att spela slutspelshockey. Och nå det här målet i mitten på juni, det är en otrolig tillfredsställelse att göra det tillsammans med laget. Det är det häftigaste. Går det att beskriva också någonstans från där man startar den där bergsbestigningen som det ändå är ju att ta varje steg flackandet runt med laget, hur mycket man är ute och reser, hur mycket man träffar människor och allt det där jobbet som krävs vid sidan av. Vi ser ju hockeymatcherna och ser när ni tar bucklan ungefär så. Ja, det är väldigt, väldigt krävande att spela i NHL. Vi spelar 3-4 matcher från början på oktober till mitten på april kan man säga. Det är i veckan. Och det är ett uppehåll. När jag spelade var det ledigt 24-25 december, var helt ledigt. Annars var det hela tiden matcher. Det var ett uppehåll när det var All-Star Weekend, men nu råter det hända att jag spelar med All-Star-matcherna. Så att jag fick inte den här 5 dagars ledighet. Så att schemat rullar på. Här hemma i SHL så är det ju landslagsturneringar, man har samlingar. Alltså här pratar vi allsvenskan här i Leksand. Ja, nu är det. Det är faktiskt samma schema. Ja, det är det. Ja. Men det är väldigt stor skillnad. Just den här intensiteten som är i matcherna, att det är så många matcher.
och man kan lägga till resorna. Vi har ju alla våra resor där i flygplan. Vi har inte en bussresa där när vi är borta i Los Angeles och åker buss från Los Angeles till Anaheim. Annars flyger vi överallt. Och längsta resan är ju 6 timmar i flyg från Detroit till Los Angeles. Så att det är otroligt krävande med resor också. Men rätt skönt låter det också. Ja, det är klart det är skönt när vi har eget plan. Ja. Vi slipper gå igenom terminaler och vänta på flygplan utan bussen kör upp till bredvid planet och vi kliver på. Så att, och du slipper sitta på sämsta platsen antar jag också. Ja, jag fick faktiskt välja egen plats. Ja, på slutet. Och sen när vi kollar på den här filmen också så, för de som inte vet då, så är ju världens bästa spelare som är NHL. Kan man säga. Och världens bästa backar finns ju där också. Du fick utmärkelsen Norris Trophy. Det vill säga ligans bästa back vid 7 tillfällen. Vad betyder det? Det betyder väldigt mycket. Det var inte ett mål jag hade inför varje säsong att vinna Norris Trophy. Utan målet var att vinna Stanley Cup. Och spelar man bra under en hel säsong så har man chansen att vinna den här trofén. Så att jag är väldigt stolt att vinna den också. Det finns faktiskt en i världen som har en mer, tror jag, va? Ja, det finns en som heter Bobby Orr. Ja. Han har vunnit 8 gånger. Han vann 8 under 10 år, tror jag. Så han var nog väldigt svårslagen. Men det är klart, jag är väldigt stolt att ha vunnit 7 stycken. Du ska ha kört en säsong till. Ja, det var ju någon som heter Chris Chelios som tyckte det. Men jag kände att det fick räcka med 20 år. Ja, okay. Du, stämmer det att du var väldigt nojig som spelare när det gäller förberedelser? Ja, jag var väl lite... Jag kallar det inte vidskeplig, utan jag var i min rutin. Så, ja, okay. Så jag skiljer på de två sakerna. Okay. För jag kände så här med fondsparande och sådär, liksom. Det är ingen bra egenskap. Ja, jag har ju lyckats bryta den trenden nu. Det var ju fokus på hockeyn. Så det var det jag gjorde då. Men jag hade rutiner när vi... Jag och en lagkamrat som heter Thomas Holmström åkte ofta till samma restaurang på matchdagar och käka lunch. När jag kom till hallen så gick jag... Och samma mat var det? Samma mat åt jag till och med också. Inte Holmström. Han, låter ju varierande. Ja. Och jag gick närmsta vägen till omklädningsrummet från hallen. Det betyder att jag gick under läktaren och det kunde vara mycket lite ölspel och sånt där under läktaren. Men jag var lite vidskeplig. Under alla år alltså, samma rutin? Ja, det var nog i alla fall den sista, utav 20 år kanske den sista 15 då, om vi säger det. Ja, det låter bra det faktiskt. Du, vad gäller Detroit-resan där så har jag alla förstått framgångssagan där också. Du fick ju representera Tre Kronor också, allt som oftast, under din karriär också. Vad bär du med dig därifrån? Tre Kronor som vi ju följer nu i VM, men det är OS och såna där saker också. Ja, jag har förmånen att spela 4 OS-turneringar och den som starkaste minnet naturligtvis, det är när vi vann i Italien 2006. Vi mötte Finland i finalen och hade haft några besvikelser i turneringen innan. Vitryssland är säkert någon som kommer ihåg här inne. Men det man tar med sig från alla OS-turneringar, det är när man vinner, de här glada känslorna. Det var otroligt kul att få vinna ett OS-guld. Och framförallt var det roligt att få avgöra den där sista matchen också i finalen. Kan du berätta för de som inte är helt med på noten av vad som hände och läget i matchen och sådär? Ja, det stod 2-2 efter 2 perioder i finalen mot Finland. Och vi spelade 4-4 på isen. Det var 2 forwards som hette Mats Sundin och Peter Forsberg. De kanske folk känner igen. Mats vann i alla fall teken. Och Peter tog pucken och drev upp pucken på vänster sida över blå linjen. Passade tillbaka till Mats som åkte ner efter sargen och droppade pucken bak till mig. Jag kom och sköt ett direkt skott. Och målvakten som stod i Finland, Niedermäki heter han. Han spelade ihop med Foppa i Philadelphia. Och Foppa sa att han är otroligt bra efter isen. Han täcker väldigt mycket efter isen. Han har en butterfly-stilen som gör att han är väldigt svår att göra mål på. Så Foppa sa, skjut högt när vi får lägena. Och det var det jag tänkte när pucken kom tillbaka mot mig. Jag sköt direkt. Jag skulle skjuta högt. Och det är lättast att skjuta på den här, på målvaktens klubbsida. När man kommer som leftare, tyckte jag. Och jag siktar här uppe och jag lyckas faktiskt träffa den här 30x30 cm rutan upp i krysset. Så att, det var otroligt skönt att se den pucken gå in. Då var det klart sen. Ja, det trodde man ju inte då. Det hade bara gått 10 sekunder på tredje perioden. Så det blev en väldigt lång tredje period. Men Henke Lundqvist i mål gjorde några fantastiska räddningar där i sista minuten som gjorde att vi vann det här OS-guldet. Mm. Ja, det är helt fantastiska minnen. Och Tre Kronor var du också med lite grann här under World Cup ju. För inte så länge sedan. Lite med i ledarstaben kan man säga. Ja, det stämmer. Jag var tillsammans med Mats Sundin och Daniel Alfredsson var vi rådgivare till förbundskaptenen Rickard Grönborg. Och det var otroligt kul att komma nära landslaget igen.
från en annan position sitta uppe på läktaren i pressboxen och titta och se matcherna. Men det är otroligt kul att vara tillbaka nära hockeyn igen. Mm. Så att det är någonting som man kan tänka mig att göra i framtiden också. Du meddelade ju för, är det 5 år sedan nu Niklas, 2012, att du skulle sluta som hockeyspelare. Ja, det stämmer. Hur jobbigt var den mentala resan och liksom när man har ägnat någonting i hela livet då? Som betyder så mycket att man ska ta det beslutet. Ja, det var ett svårt beslut att ta. Dels hade jag spelat bort det väldigt länge och haft otroligt kul under den här resan. Trivdes väldigt bra med att spela i NHL och vara NHL-proffs. Men jag kände att den här drivkraften som jag haft i alla år som har gjort att jag orkar gå igenom sommarträningen och göra allt som man måste göra för att förbereda sig för en lång säsong, den fanns inte längre. Och det var det som gjorde att jag kunde spela så pass länge. Så när jag tappade den här drivkraften och den här orken och viljan att göra det varje dag, då kände jag att det var dags att sluta. Detroit ville att jag skulle fortsätta, men jag kände själv att jag måste ha den drivkraften för att orka och fortsätta spela. Så det var därför jag bestämde mig för att sluta. Mm. Hur var det att meddela det då till alla? Det var också en jobbig process. Jag tror vi såg lite grann av presskonferensen där det var väldigt mycket folk där och det var direkt sent i tv. Dels var man lite nervös, man visste att det här kan bli känslosamt. När vi kom till ishallen så var ägaren och hans fru var på plats inne på kontoret där innan. Så min fru går in på kontoret, hon börjar grina, ägarens fru börjar grina. Och sen när vi håller presskonferensen så sitter de längst fram och grinar. Så att jag ska försöka ta mig igenom en presskonferens och förklara varför jag inte orkar spela längre. Så det var väldigt känslosamt för mig också, men jag lyckades ta mig igenom det i alla fall. Men det var ganska jobbigt faktiskt. Ja, jag förstår det. Hade du redan då också, du berättade att du var intresserad av, liksom, hade du intresserat dig för finansmarknaden överhuvudtaget redan där någonstans då? Eller har det någonting som har vuxit fram? Nej, jag var intresserad redan då också när jag bodde i USA. Jag kunde inte följa det på samma sätt som jag kan göra idag, men jag hade intresset. Och när man börjar tjäna pengar själv så, de flesta i alla fall, som jag i killar i laget var intresserade av, vad ska man placera pengarna och hur, man vill i alla fall ha koll på vad som sker. Så att intresset fanns hela tiden, men när vi väl flyttade hem och fick chansen att vara med i Case, så då kände jag att det kunde komma ett steg närmare och vara lite mer på insidan där också och få lära mig mycket mer. Så att det var otroligt kul så här långt. Vilken förvaltningstyp är du då? Är du som du var när du var back? Trygg, stabil, ja, med lite spets? Det är så jag tänker faktiskt. Det är så jag tänker. Jag tänker långsiktigt. Jag är inte en som ska göra med klipporna varje dag, utan jagar de här riktiga klipporna, utan jag tänker långsiktigt och jag vet att Stefan har samma värderingar också, så att det återspeglar lite grann i de tre fonder som jag har också. Det finns en safe play där man kan tänka väldigt säkert och långsiktigt istället för pengarna på banken så kanske inte ger någonting, så finns det en möjlighet att ta pengarna där. Sen kan man höja risken och... Men powerplay tror jag var din variant där då? Ja, det är som du sa, jag har ju en liten spets också. Det var i powerplay som är lite mer offensiv som namnet ger också. Det ger ju möjligheten att vara lite mer aktiv och vara lite mer aggressiv också. Så att det finns en bra blandning där jag själv känner att jag kan vara delaktig på båda sidorna. Vem är Jojje då liksom i Tre Kronor? Motsvarigheten? Jojje i Tre Kronor, det var en bra fråga. Är du redo för det här, Jojje? Jag är jättenyfiken på vem det blir. Det blir väl inte Honken? Jag tänkte säga Thomas Holmström, men Holmström var lite mera... Demolition Man. Ja, Demolition Man kallas honom för, Thomas för. Han var ju lite mera spillevink, och det är inte du i ditt agerande. Men du är väldigt kunnig. Så jag kan nog jämföra dig lite grann med Mats Sundin som... Men han är djurgårdare. Han är djurgårdare. Tyvärr. Men väldigt vältalande och en tänkande spelare också. Men det känns ju tryggt ändå om du jämför med Sundin, det kan jag tycka. Ja, att ändå... istället för Holmström tänker jag. Ja, lite så. Ja. Ja, Holmström var en lite annan spelartyp än Sundin. Mm. Så att det kan vara en jämförelse. Mm. Du, någon favoritlag i hockeyn nu för tiden? Ja, förutom de bakom dig då? Ja, det är, i NHL så är det ju de som gäller. I Sverige så har jag nog inte haft, det har ju klart, jag har ju varit med Vik, Västerås lite grann, men då är vi ju tyvärr åkt ner i division 1. Så ja, att, ni körde den vägen. Ja, när ni åkte ner ett steg så tog vi ett steg ner också. Så det får vi inte mötas i. Nej, inte, tyvärr. Nej. Men annars har jag inte haft någonting. Leksand har ju varit väldigt nära till hands i och med att jag är från Dalarna hela tiden. Så att man har alltid haft en koll på Leksand, var de har legat i tabellen och hur det har gått för dem.
Eftersom du har drömt hela din karriär och startade i Skogsbo, gick till Västerås, gjorde du någon match i Avesta också förresten, eller? Ja, jag spelar faktiskt 2 säsonger i Avesta. Avesta också, och sen till Detroit. Ja. Så har vi en liten överraskning till det här som jag tänkte att vi skulle avsluta med, som Björn har med sig in här. Otroligt vacker tröja faktiskt. Som jag tänkte att Niklas skulle få bära med stolthet, så du kan väl lika gärna passa på Björn och jag tycker faktiskt att han kan få den här på sig nu också här i avslutningen, så att det blir en bra finish här. Ja. Kolla vad fint. Och då kommer naturligtvis den klassiska sportfrågan, Niklas, som du har fått 1 miljon gånger. Hur känns det? Det känns väldigt bra faktiskt. Jag tror jag har haft en sån här på mig, då var jag 12 eller 13 och var på hockeyskolan här borta. Så det var väldigt länge sedan jag hade en Leksandströja på mig. Du får ha på den där ikväll när du kommer hem där. Det var ju kul faktiskt, apropå det här. Och ni får passa på att ta foton på Niklas, det går jättebra. Och lägg ut dem överallt. Jag fick faktiskt ett mejl som jag berättade för Niklas innan vi körde igång intervjun här för någon vecka sedan. Det är klart att när man åker ur SHL igen då, i vårt fall, så är besvikelsen stor. Den brukar läggas efter ett tag och alla tar nya tag och allt det där som alla känner till. Men så hade jag ett jättelångt mejl från en supporter som frågade vad fan vi höll på med. Och sen kom det ett långt mejl, jag berättade för Björn det här för några veckor sedan här också. Jag visste att du skulle komma, Niklas. Som frågade, vad fan ringer inte Niklas Lidström och frågar varför han inte kan vara med oss och spela för? Det är uselt, skrev han. Han är ändå ledig. Så att, ja, jag får väl passa på även om jag inte representerar sporten så i föreningen då, men jag jobbar ändå där. Ja, du har rätt att jag är ledig, men suget finns där tyvärr inte längre. Det gör inte det, trots att den där är på där. Men då kan jag i alla fall svara på det mejlet och sagt att jag har ställt frågan. Ja, du kan ju säga att du så här nära kom det. Exakt, ja men det är gott så. Tack så jättemycket Niklas för att du har kommit hit igen med varm applåd. Tack så mycket. Och så har Björn lite mer presenter. Det är väl också till Henrik och Jojje också tror jag väl. Eller hur? Lite prylar. Lite goodiebags. Ja, ni får väl passa på till Henrik och Jojje här också då, och till Niklas som nu vill ställa några frågor om ni har några här också innan Björn skickar er på lite rast väl, eller? Mm. Är det någon som har några frågor eller är vi nöjda så länge? Jag har en fråga. Ja. Vad var det du åt varje vecka? 3 dagar i veckan, samma mat. Ja, det är för dåliga frågor av mig, säger Björn. Du borde ha ställt en följdfråga. Vad var det för mat som du åt där varje gång? Ja, det var ju så att de här åt vi bara på hemmamatcherna. Så att det var inte 3 gånger i veckan. Men på bortamatchen var ju pasta också, men de var inte exakt den här rätten. Det var vanligt spaghetti med köttfärssås, en caesarsallad för det. Ganska basic. Ja, exotiskt. Det funkar i alla fall. Ja, precis. Det gjorde du. Ja, onekligen. Var ni nöjda? Bra. Tack så mycket. Vi vill se baksidan på ryggen bara, kolla. Lidström nummer 5. Det är inte kört helt va? Gör. Vi har en fråga.